censur. Kan inte tänka. Nej men alltså. Ja. Jag menar, jag är med. Yeah, I'm back. Och kan vi inte köra Mythmakers? Jag laddar hem lite emulator så kör vi det där. Hur fan, det är guld. Och vi kör Diddy Kong Racing efter det. Mm. Vadå? Det är bra. Ja, det är bättre än det här i alla fall. Ja, det är det. Det är bättre än det. Det här är en stor röd fasad i höger. Jaha! Åh, du har inte Diddy Kong. Så det här är bättre. Så blir det ungefär. Okay. Jag ska hugga huvudet. Kunde vi tryck bara. Törstig. Men ökar och jävla fasanluder. Åh, oh, titta, jag fick en tvättbarja i. Men ökar då för fan! Nej, jag ska stå i backen med min jävla snowboard. Är det någon som vill säga något eller? Ja, hostig kvalitet. Jag vinner det här. Det är jump cut. Jag menar, det kan jag inte... Så blir det ju... Jag vill inte sitta, kan inte säga något om fan, ni bara sitter och håller käften i det, jag vet inte, fan. Ja. Jaha. Jaha. Babu. Gud vad trött jag vart helt enkelt. Kan du inte bara trycka på den, kan vi inte bara köra den? Alltså i rugby är det något man tittar på som barn. På Bratsla. Men, oj. Vad är det bara där? Titta bara det där. Ja, men tack så jävla brakat mycket då. För fan, kom igen nu då. Jag menar... Titta här snabbt på... Skit är blankt i... Hur i... Ja. Kan vi inte bara spela Mahjong igen? Åh, jävla billigt. Jag tar allt. Påstår det nu. Hörrni. Är det... Jag vet inte, eller? Ja. Nej, Micke Spielberg. Och Micke. Jag menar... Men jag... Varför... Men res dig för fan då! Oj. Nu jävlar. Jaha, horor. Ja. Är det ens ett... Det är ett yrke. Tack så jävla mycket, det är en jävla... Yes! Kartongpajas. Nej! Yes, jag vann! Din vita hår, jag menar... Fan, du skulle sätta det där! Uva. Titta på det där! Ja, men, och så sätter han sig... Vad ska jag kolla på? Den här rundan var kvalitet. Tack för att ni har tittat då. Like, subscribe like. Och så. Åh, till den runda två! Like, nej men hallå!